God dag, gott folk och hälsningar här från urskogen. Nu har man luggit vaken sen klockan 2 i natt och väntat på att det ska ljusna lite så att man äntligen får få ut och börja arbeta. Det är ju så jävla vackert nu på morgnarna. Fåglarna kvittrar och allt är frid och fröjd. I normala fall skulle jag ju nog ha kommit ut och donat tidigare, men nu när det blir nya elavtal så har jag stängt och strömmen helt i huset. Jag får inte ens pannlampan laddad mera. Så nu får man nog snällt vänta bara tills det blir ljust ute innan man kan köra igång med projekterna sina. Och här har vi sin ved på gång nu. Ja, det var en stund här och började igår. Och mera kommer det. Det är nog till liggi. Ja. Här tycks nog stolarna blivit. Det var ju så förbannat vackert igår att man borde sitta och lata sig lite. Och det är ju prima. Och här har vi lite problem med däcket på traktorn. Och i andra sidan har jag bytt en sån jäkla spricka. Där är innerslangen. Så nu hamnar jag och byter på den här sidan. Ja, ja. Det är någon fara. Det är ju fint det är i urskogen. Jo. Nu ska vi börja arbeta hörni. Igång bara med traktorn och lag klabbar. Hela det här området ska nog fyllas innan jag är nöjd. Ha en bra hörni, så återkommer vi sen. Upp och arbeta med er allihopa bara. Det är prima till dona så länge man är friska. Morgens.